Jag sitter fast! Måste man se vad så allt. Ja. Ja! Hej och välkomna till den fjärde delen av Far Cry 6! Jag kommer inte ihåg hur vad vi gjorde sist. Det var det kom ihåg, så kom nu. Måste bara se. Jag tror att vi... Vet du. Vi lyckades hjälpa dem och... Ja, inte heller, men någonting. Ja, det var någonting vi gjorde. Back from Arkham! Jag ska prata med honom. Mm. Tur för mig, ja. Precis, Marcus. Precis, Marcus. Vart är du? Prata med personen. Va? Är det några grottor du där, eller? Typ, ja. Jaha. Vad kul det där. My favorite guerrilla. You'll be back. Okej. Okay. Just going. Acquired a new weapon. Jag går till den där vi ska. Ska vi köpa lite? Va? Vi får köpa lite vatten. Jag hackar så mycket i mitt spel av någon anledning nu. Så. Är du färdig eller? Ja, jag röker. Ja, jag går dit där vi ska försöka. Jajamän! Titta vad jag hittar i huset. Nej, gruset. Once you're back at Santuario, shake the trees for guns, ammo, new believers. Casio was surprised. Let's keep it that way. Welcome to Libertad, Danny. Du ser jag igen, hoppas jag. Nej. Inspiring. Eller hur? Nej. Vad länge. Jo, Anton Castillo. Slaves and blood. Mm-hmm. The capital is a stronghold. We take Esperanza, we free Yara. Best chance we got to weaken Castillo is to hit military targets like FND bases and checkpoints. But most important, we have to surround Esperanza and trap Castillo in his cage. That means targeted operations that will unite the revolution and make Libertad stronger. To do that, stronger. We have to recruit three groups in Yara to fight with Libertad. Each is waging war across Yara with a different piece of Castillo's empire, all controlled by his inner circle. In El Este, foreign invaders like Mickey Industries suck our resources dry, and Admiral Benitez defends Castillo's poison lifeline. But the old legends of 67 can help us turn the tide. They're hiding in the jungles of the highest mountains of Yara. Their greatest guerrilla, El Tigre, is waiting with open arms to help you bring them on our side. Yeah, yeah. Not just the engine of Castillo's Viviro operation, but also his propaganda machine, run by his Minister of Culture, Maria Marquesa. But I have some old friends who can run our counter-propaganda... Så vi har en hel del bort här som för... They were the ones of the protests and can mobilize the residents to fight for Libertad. Nej, det är skönt. Last seen at a fort in Balaceras. We need to find them before Castillo's forces do. In Madrugada, we have Castillo's nephew, Jose. A slave driver who forces outcasts to grow that poison Viviro tobacco. But the Montero family is waging war against Jose. They hate visitors, but I have intel on a mechanic who has a workshop in Costa del Mar. His name is Philip Arzaga, and he's their gatekeeper. If I were you, Danny, I'd start in Madrugada.
We take back that tobacco with the Montero's help, and we got Castillo's Viviro at the source. You just need to find this mechanic, Philly. I'll be here actioning targeted Libertad strikes against Castillo throughout Yara. Hang on. I'm going to get all these groups to sign up to Libertad by myself? How? Simple. You help. Any way you can. Ja, alla de här personerna ska förhoppningsvis hjälpa oss genom att vi hjälper dem. Fats. Ja. Ingen hänger med vår lilla... I send a squad to these groups, I send a scout, then I'm not serious. With you, they get my best career without politics and bullshit. Just help. Libertad takes the capital, we slit Anton's throat, maybe drink his blood, etc, etc. Then he needs a walk. Viva Libertad, Efa. Yeah. I'm not glad. You are. You're not listening. Translate one. The accent. Oh, just det, han skulle lämna en. She was born rich from a family of true Yaren. She left. Nej. Jo. För mig är hon. Drink with us all she wants. Ja, men han och hon. Det jag ser så är det han. What's that have to do with me? Ah. You are an orphan, Danny. Danny. From the dirt. When they see you. They don't see politics. They see they have no excuse. She's using me. See? And you're using her right back. Do you want to kill Anton? See? You want to free Yara? Sure you do. But here's what Clara can't say, but you and I both know. You want this. You're a guerrilla. And for a guerrilla, the shit my pants rush of an ambush... Mike is saying gorilla! ...for burning your nostrils. Why? Det är roligt, jag vet. Don't worry. Don't worry. Ja, det är säkert. Det är säkert med mig. Man kastar inte glas vid för sjön. Jo, det är alltid det. Det är speciellt där. Vad? Operations completed the gorilla. Ja, vi är gorilla, Marcus. Vi är gorilla-teamet. Nästa uppgift. Operation. Ska vi simma? Ditt hund. Vi ska simma, vi ska... Jaha, vi ska simma ditt hund. Ja, det är kul. Extra kontis när jag väl var i purses. Jajamän. You received... Ooh! Gud vad det hackar till. För min del. Kom nu! Har du kallat hjälp? Ja, tänker jag åker båt. Sorry, pal. Så, nu ska jag skjuta. Nej, måste du köra eller ska jag... Nej, vadå? Varför två stycken? Ja, men jag hade beställt den. Hopp in här. Hopp in och kör. Eller är det någon... Nej. Hej då! Ja, men för fasiken! jag vill inte köra din. Det är en jävla Volvo. Men det är övning för dig. Jag får tuffa på min partner och glitt back. Jag har inte plundrat, Marcus. Enligt spelet så är du långt kommit. Jag vet inte ens vart du är. På väg dit vi ska! Va? Dit vi ska! Varför det? Vad är det varför det? Du är trång till. Vad var det du då? Jag är bakom dig. Nej, jag ser inte dig. 1800 meter. That's a 8. Kan du sluta kasta eld på mig? Din lille... Jag kastade inte eld. Jo, det kom från din båt. Nej, du. Skölj det på mig. Okej, vad ska vi göra här då? Clara, who am I looking for in madrugada again? You want Carlos Montero, the leader of a group of farmers trying to take back their land from the army. Jag börjar parkera. Ja, du får vänta. Au, jag är där. Jag skjuter nog då, säger vi. Varför du gjorde det? För du sa jag ska vänta. Philly can help you. Is your in? Is
Nothing comes easy. Nothing worth fighting for. It's okay. Ah! Förlåt! Vad fan gör du? Jag kanske är in i din båt. Nej! Kan du hjälpa till att komma upp? Eller komma upp typ. Det är fast. Kommer du eller? Jag sitter fast! Det bara komma ut. Eller kom ut. Det bara gå ut på båten. Men för fan sitter där. Hey Clara, no if any reason the military would take over a weather station. Jaha, tack! Ja, det är ett sätt att vi ska flytta från dig. Sure, I'll take a look around. Nej! Vad gör du? Jag vill sitta där stup! Visste. Nej. Nej, jag vill inte pass vatten. Okej. Du går färdig. På land. Hur då? Jag simmar. Vart då? Dit vi ska. Ja. Martinis är F-street. Det är så mycket mer. Hur kom det? Jag vill inte köpa min flavor. Var ska vi? Ja. Are you Philly? I'm Danny. No Philly here. Ja, så är det. Så är Marcus också när det är så. Ingen Marcus. Know where I can find him. Serbes. Björn, säger. Who's in charge? Jag ber. Allt gäller när man har öl. Can you come here for a second? Can you just come here? Can you hold that down for me? That's a dead man switch. So, why are you here? I'm with Clara from Libertad. Didn't she say I was coming? Clara, Libertad! That's a big name to throw around. Oh, Charichu! Call it a boobsen. Lilla pupsen som har verktyg. I only see you. So why are you here? Got family to save? Got kids? No. So what do you want out of this? I want my finger off this switch. And I want to know who's gonna help me take down Castillo. Okay. Okay. You're safe now. So you're Clara's hero, eh? I'm no hero. That's only so worried you weren't. Wow! Gör du också så mot dina gäster? Ja du, gott och väl. Ja du. Är välkommen! Step one. To love you. Nej. Nej, gå och lägg dig. Titta! Titta ut! You know, last time I heard... She went to hit that outcast plantation east of here. She likes you. You're in. Mm-hmm. A good luck finding her. Let's pass. Ja, du är inne, Marcus. She's woohoo! Next time. She's a fiera. I want to play with that crazy backpack, deal?
No. But then don't let the poison get you down. Jaha. Fucking comedian. Okej. Okay. Kul. Mm. Ja. Det där jädra komiker. Ja. Nu ska jag väl... Fan, ska vi gå långt ifrån det? Okej, jag lägger inte upp det här. Okej! Okay. Hej då! Kom nu, Marcus! Ja, det blir på går! Va? Vi går väl? Nej, det har vi... Nej, typ sig. Vi har polo. Nej, vad häst! Nej. Va, ska ni krocka hela tiden? Man ska inte stila, fast. Danny, you know, the guerrilla you tried to blow up? Den var fasiken! Vadå? What's the plantation look like? Krocka. Cigars, white suits, dinner parties. Except with... Woohoo! Come on, big city. In på stora vägen. In the west now. It's a plantation. It's an old building. Fan, ska jag tänka sig hur det är med sig fast nu? Who is she after? I don't know. Men snälla! Vadå? Jag ber dig typ. Men snälla, kan du sluta smäcka så där? Vadå? Vilket du alltså? Apparently, I have to find his daughter first. Är du långt ifrån eller? Jag vet inte. Men jag säger att vi är långt ifrån honom. Hoppas jag inte flyttar till dig, det vet jag inte. Ämne för fasiken, jag hade ju en häst! Ja, det är bäst att flytta! Vad är det här? Ja, det är kul! Vad är det som är kör jag, eller fan? Och snabb, vet jag inte. Jaha, jaha, det är du som kör! Ja, vad tror du? Jag var ju bara några hundra meter därifrån. Fasiken! Vad är några hundra meter därifrån? Jag var 200 meter där vi ska. Sen flyttade jag till dig. Ja, men det är för att du... Ja, körde... För långt bort. Ja, jag vet från dig. Eller inte... Ja. Precis. Vänta, kasta! Ah! Woho! Ja, vad ska jag här vet jag inte. Ta oss in ordet på frukost någonstans. Just det här stället kommer vi bara med när vi körde... Vad heter det? Sniper Elite Sports. Ja. Sen har han varit här innan och mördat. Men... Ja... Den är död då. Shit, another war sword? They should call me the blade. Ooh, so machine gun. Vad heter du? Va? Vad heter du? Camilo. Eller Camilla. Camilo.
about to make a deal. Clara. Clara's name doesn't mean shit around here. You work for Clara Garcia? You're Carlos Montero's daughter? Please don't kill me. Aye. Tell me where your lieutenant went. Promise you won't kill me first. Gamla minnen tillbaka. Cayo Villarreal! It's Jose's private island. Got what you need? No, but it's enough. And him? And he's gonna tell his boss, Jose Castillo, that I'm gonna kill all of his lieutenants, one. Then I'm gonna free all of the outcasts making that bullshit tobacco. That's for my people. And finally, he's gonna tell Jose that I'm gonna slit his throat. Oh, that's it. And that's for me. I feel like I should write this down. Just tell that short little pig fuck this sword was here. Ja, Marcus, det kan vi ställa. Ja, det vill du vara varje kväll. Men... Nej, hej du. Gå och lägg dig. Vad hände? Vad hände? Min skärm stod still nu. Jag vet inte vad som ser du ser mot. Jag ser en stillbild bara. På en soffa. Vad ser du? Jag ser att hon går, att det är min karriär går med henne lyser ut från dörren. Ja, nu. We'll take the horses outside. Okay. Ja, vi behöver avsluta den här delen, Marcus, eller? Ja, vi måste följa med henne först. Nej, gå och lägg dig. Säg, jag vet inte om det går att spara här. Det går att spara. Ja, det får bli fjärde och sista delen. Och då fjärde sista delen. Fjärde och näst sista delen. Så då, hej hej!